Det var en gång 5 brudklänningar. Den första var med då en ung kvinna förvandlades till drottning. Och inte bara att jag gifte mig med min man, men på något sätt kändes det som jag gifte mig med hela svenska folket. Den andra brudklänningen var en gåva till ett kärlekspar som äntligen fick visa världen sin kärlek efter över 30 års väntan. Den tredje klänningen skulle ge trygghet till en kronprinsessa som skulle få en prins av folket. Lite fostrad av klänningen i det här stora ögonblicket som det för mig var. Det är vår absolut största dag hittills i vårt liv. Den fjärde bär på en prinsessas hemlighet som nu ska avslöjas. Jag känner mig lite som Askungen, för han hade de här italienskorna med sig som sydde klänningen och de var liksom 1,40 långa och de sprang runt som små möss och liksom sydde ihop hela den här klänningen. Den femte brudklänningen är en del av en historia om hur ett barfotabröllop på en strand blev till ett prinsbröllop. Jag hade väl egentligen tänkt med mitt bröllop mycket enklare. Men skulle man gifta sig med en prins så blev det ju annorlunda. Det här är en berättelse om kungliga brudklänningar. Här ute får du absolut inte filma nu. Det är nämligen så att här inne förvarar vi väldigt värdefulla föremål ur de kungliga samlingarna. Inget annat tv-team har någonsin släppts in i det här enorma magasinet som tillhör Kungliga husgerådskammaren och som ligger på hemlig ort. Anledningen till hemlighetsmakeriet är att många av de tiotusentals föremål som förvaras här inne är ovärderliga. Här har vi då både verkstäder och magasin, alltså totalt 10 000 kvadratmeter. Vi förvaltar ungefär 250 000 föremål totalt och 80% av dem finns runt om på de kungliga slotten att se. Och resten av föremål, 20%, magasinerar vi på olika ställen, bland annat här. Andreas Andersson är husgerådsmästare och chef för Kungliga hovstaternas avdelning för vård och bevarande. Han och hovets textilkonservator Bo Broman är här för att hämta ett av kungafamiljens mest privata föremål. Då är vi framme, va? Ja, just det. Här är då klänningen som vi ska hämta idag. Du ser, den är ju stor alltså. Hur tycker du vi ska lösa det här? Vi får ju se till för det första att vi får hit någon mer som kan hjälpa oss att få ut klänningen ur hyllsystemet. Men hur stor är den? Alltså den går ju hela hyllplanet här, så det, i sin utsträckta längd så är det 5 meter. Så att den måste ju tas ut och sen försiktigt vikas ihop och så att vi får ner den i våran största låda. Då. Har vi släpet här också eller ligger det på någon annan hylla? Ja, nej, släpet hänger ihop med den här klänningen så det går inte att dela på. Så. Det är ihopmonterat, så det går inte? Nej, det går inte. Men det löser vi. Alltså vi kan ju alternativt sätta livet på en docka och ha släpet för sig. Men jag tror att det kommer att gå bra om vi stoppar upp livet med silkepapper och sen försiktigt viker ihop. Så kommer det att gå bra. Men det är ju ganska, du ser det är ganska känsligt material, spetsar och tunt side som är applicerat. Så att vi får ta det försiktigt. Det här är ju då prinsessa Madeleines brudklänning som ska ställas ut på Kungliga slottet tillsammans med drottningens brudklänning, prinsessa Lilians, prinsessan Sofias och kronprinsessans klänningar. Och den 17 oktober 2016 är det så dags för invigning i rikssalen på Kungliga slottet i Stockholm. Under 6 månader kommer de kungliga brudklänningarna att locka över 200 000 besökare. Jag vill hälsa er varmt välkomna till den här utställningen av kungliga brudklänningar under 40 år. En utställning i kärlekens tecken. De här kreationerna är en del av den svenska kungliga historien. För mig symboliserar de också viktiga milstolpar i vår familjs historia. När jag ser mig om runt i salen så är det många fina minnen som väcks till liv.
både från våra barns bröllop och från vårt eget bröllop för 40 år sedan. Och här har vi klänning från Lilian när hon gifte sig på Drottningholms kapell. Och här är alltså Sofias vackra, väldigt stilren klänning också. De gifte sig ju 2015. Och där finns härliga skor, om du har sett. Ja. Det är ett hjärta, så det är väldigt, väldigt sött egentligen. Här är Madeleines klänning. Det är mer romantiskt kanske. Det är Valentino som har skapat det här. Och det här är alltså Victorias klänning som är lite... Det är väldigt annorlunda. Det är väldigt rent och strikt, men ändå väldigt vackert och har en fantastisk lustre. Alltså, sidentygen är av hög kvalitet och det är en svensk designer. Ja, nu har vi kommit till 1976 och jag vet inte om du kommer ihåg rosen. Jo. Det kommer jag ihåg. Det är väldigt sött. Alltså den här rosen har en person som arbetar hos oss hittat. Den är nämligen från tårtan, vår bröllopstårta. Och sen lät han göra den här lilla kvisten och så fick vi det till vår silverbröllop. Och här nere ser man en liten ask och det är riskorn. När man renoverade vagnen så hittade man riskorn som många har kastat då när vi körde genom Stockholm. Och det har man samlat och då fick jag det också till ett fint tillfälle. Så det är väldigt det är rörande. Och det här är en klänning som gjordes av Dior. Och det är klart man har då speciella minnen. Och jag måste säga all värme som strömmade emot oss i Stockholm var ju fantastiskt. Det var mycket folk ute på gatorna och alla ville vara med och det var som en jättefamilj måste jag säga. Och för mig var det naturligtvis ännu speciellare som jag känner mig så välkomna också. Så det var en otroligt fin dag. Jag måste säga det. Jag tänker ofta på det. När fröken Silvia Sommerlath den 19 juni 1976 gifte sig med Karl den 16 Gustav är det första kungabröllopet i Sverige sedan Gustav IV Adolfs bröllop i Stockholm 1797. Bruden bär en elfenbensvit klänning i sidenduchess från modehuset Diors franska chefsdesigner Marc Bowen. Den är väldigt vackert och det är från Dior. Och jag har ju fått olika skisser innan och drottning Ingrid bjöd mig till Köpenhamn. Och så jag var där på en weekend och då visade jag henne alla skisserna. Så hon var med och valde den här klänningen. Och den är väldigt enkelt men väldigt vackert. Och så vi hade väldigt fint samarbete och diskussioner om den här klänningen. Och jag tyckte prinsessan Desirée och prinsessan Birgitta, de har ju gift sig före mig och då ville jag gärna också använda samma kamedjabrem som båda har haft. Att jag tyckte det var så vackert men också symboliskt att jag nu skulle tillhöra familjen också. Och sen hade Dior gjort en fantastisk släpp som var väldigt, väldigt lång. Men jag tyckte jag skulle inte ha det så. Jag tyckte jag skulle ha det precis så som kungens systrar hade det. Så släppet är faktiskt från prinsessa Birgitta och Desirees klänning. Man ska ju ha någonting old and something new, så jag tyckte det blev fint. Den 25 maj 1961
gifte sig prinsessan Birgitta med prins Johan Georg av Hohenzollern i rikssalen på Kungliga slottet i Stockholm. Hon bär alltså kungahusets kamediadem som brudkrona och hennes klänning är i tjockt siden, uppsydd på Märtaskolan, ett modehus och en sömnadsskola i Stockholm med verksamhet mellan 1927 och 1975. Märtaskolan hade en fransk avdelning där man sydde upp plagg efter originalmönster från exklusiva modehus i Paris. Inför en kusligt sakkunnig publik av Stockholms modeskribenter visades nyligen på Märtaskolan den allra första kollektionen pariserkläder. Och här ber vi att med en resignerad suck få överlämna ordet åt den kvinnliga expertisen. Linjerna var som sagt inte precis vad vi är vana vid. Och dessutom var de franska storskräddarna tydligen av den uppfattningen att i Nordlandet levde jättekvinnor. För modellerna var så rejält tilltagna att de till och med var för stora för de långbenta stockholmska mannekängerna. Så det är alltså Märtaskolan som syr upp prinsessan Birgittas brudklänning och det släp som också fröken Silvia Sommerlath 15 år senare väljer att använda till sin brudklänning från modehuset Dior. Och när prinsessan Desirée den 5 juni 1964 skrider till altaret i Storkyrkan i Stockholm för att gifta sig med friherre Niklas Silversköld bär hon samma klänning som storasystern prinsessan Birgitta använt 3 år tidigare. Som brudslöja väljer prinsessan Desirée att bära drottning Sofias spetsslöja, som också hennes mor, prinsessan Sibylla, bar vid sitt bröllop i Coburg 1932, då hon gifte sig med prins Gustav Adolf i en klänning av vit sidensatäng. Slöjan är av Brysselspets och från 1800-talets mitt. Den har gått i arv inom ätten Bernadotte ända sedan den kom till Sverige med Oscar IIs tyskfödda hustru, drottning Sofia. Och när det är dags för vår nuvarande kungs 2 andra systrar att gifta sig så väljer också de att bära drottning Sofias spetslöja. Först prinsessan Margareta 1964 på Öland och sen prinsessan Kristina 10 år senare i Stockholm. Och 1976 bär också fröken Silvia Sommerlath samma brudslöja då hon gifte sig med Karl XVI Gustav och blir Sveriges drottning. Det här är alltså slöjan som jag fick bära. Och det är alltså väldigt gammalt. Och så vi har varit väldigt försiktiga när vi använder det. Och här har vi kamediadem som är väldigt skir och det är väldigt vackert. Man tror, och det är säkert bestämt också, att det är en gåva från Napoleon till drottning Josephine, till kejsarinna Josephine. Och det är ju kamelerna, och det betyder ju att det är ädelstenar med upphöjd relief. Och den är fantastisk. Den anpassar sig till klänningen, så om man har en rosa klänning så blir det rosa, har man vitt klänning så blir det vitt. Det kan bli lite grönt och det är ett fantastiskt smycke och väldigt gammalt. Så, och det är så här liksom prinsessan Birgitta och Desirée, dina systrar, men också Victoria fick bära det och jag då 1976. Det är klart, med bröllop är ju så speciellt, och särskilt när man har den här vackra, den där stora dagen. Man kommer ju ihåg varje detalj. Jag åtminstone gör det. Och det som jag kommer ihåg, det är naturligtvis också när vi kom till kyrkan. Kungen stod där och tog emot mig. Och sen när vi gick in så hade jag bara tankarna på... Jag visste att ärkebiskopen skulle fråga mig. Och då tänkte jag hela tiden på Carl Gustaf Folke Hubertus. Och samtidigt som jag kände då att kungen försökte att få de små tärnorna att gå lite fortare. De gick ju i snigelskritt. Så det var mycket kärlek in i Storkyrkan av alla gästerna som var där, alla kungliga familjerna som var representerade.
Jag, Silvia Renate Sommerla. Jag, Silvia Renate Sommerla. Tager dig, Carl Gustaf Folke Hubertus. Tager dig, Carl Gustaf Folke Hubertus. Nu till min äkta man. Och sen när vi kom ut, det var ju så mycket folk. Och inte bara att jag gifte mig med min man, men på något sätt kändes det som jag gifte mig med hela svenska folket. Och jag kände mig så välkommen. Och det var väldigt speciellt. Det var en fantastisk dag. I och med att Sveriges kung nu fått en drottning vid sin sida så får också ett annat kärlekspar chansen att gifta sig kungligt. Efter att ha väntat i över 33 år får kungens farbror prins Bertil nu äntligen gifta sig med sitt livs stora kärlek. Prins Bertil och Lilian Craig träffades i London redan 1943, mitt under andra världskriget. Men bara några år efter att de i hemlighet blivit ett par så omkommer prins Bertils bror, prins Gustav Adolf, i en flygolycka. Hans lilla son Carl Gustav, som en dag ska bli kung, är då inte ens ett år gammal. Och plötsligt vilar ett tungt ansvar på prins Bertil. Han är den enda arvsberättigade tronföljaren kvar i sin generation. Prins Bertil lovar därför sin pappa Gustav VI Adolf att inte gifta sig med Lilian Craig förrän hans äldsta brors lilla son Carl Gustav gift sig. Allt för att säkra tronföljden och den svenska monarkin. Så under drygt 33 år får prins Bertil och Lilian Craig smyga med sin kärlek, eftersom ett bröllop på den tiden med en kvinna av folket skulle innebära att prins Bertil skulle förlora sin prinstitel. There is of course one thing maybe that we regret, and that's not that we haven't been able to get married before, so that we haven't been able to have children. That's something that's is rather sad, but after all, we're still very happy on it. Very, very happy. Så efter 12 153 dagar tillsammans kommer så den stora dagen. Den 7 december 1976 gifte sig prins Bertil med Lilian Craig i Drottningholms slottskyrka. Och Sverige får i samma ögonblick en ny prinsessa. Prinsessan sa före vigseln att det här skulle bli den längsta halvtimmen i hennes liv. Blev den det? Nej, den var den mest underbaraste halvtimmen i mitt liv. Och jag är mycket lycklig nu. Brudklänningen som prinsessan Lilian bär är skapad av den brittiska designern Elizabeth Wondrak som gick bort 2006. Men hennes 2 döttrar som ofta hjälpte till i syateljén i London bor numera i Schweiz. Så vi reser dit för att få reda på mer om prinsessan Lilians dimblå brudklänning. To my humble abode. Döttrarna berättar att de har mängder av skisser och brev som under årens lopp skickats mellan prinsessan Lilian och deras mor Elizabeth Wondrak. Klädskaparen och den blivande prinsessan träffas nämligen redan i början av 50-talet och inleder då ett samarbete som pågår i över 50 år. Och det hinner bli hundratals klänningar och andra kreationer, varav omkring 30 stycken var Nobelklänningar. It was quite funny in a way though, because you couldn't imagine Mum without Princess Lilian and Princess Lilian without Mum, because they were sort of joined at the hip. They'd speak every day and sometimes they'd get annoyed with each other and then they'd be all upset as if like a lover's tiff, and then you know they'd make up again, and they just sort of, they were like constant. Yeah. They were friends? Yeah. This is a good one.
This one was written on the 24th of August 1988. Lisbeth, darling, I'm patiently waiting for some of your beautiful designs. Have you been inspired yet for your satin doll? Hope you're okay, my sweet. You do know, darling, Noble dress, it has to knock their eyes out. Long, glamorous dinner dress. And if you have time, I need a short cocktail dress. Have just heard we have a state visit in October. What do I wear? Princess Lilian, how involved was she with dressmaking? She lived and breathed that. Absolutely, from the beginning to the end, she followed it. If you look at the way she's looking at herself in the mirror here. As soon as she'd come in, she'd be happy, chatty, and as soon as the dress went on and we got down to work, she'd then become very serious, and you can just see on her face she stopped smiling. She'd look at the dress and there'd be mirrors so you could see it from every angle. She would be so concentrated, and she was very meticulous down to the very last detail. It has water damage, but otherwise, luckily the actual main part is still in good nick. There are so many little notes. But normally she would always, and I haven't found any, she would always put a smiley face at the end and sign Satin Doll, because that was her favourite song. You know the song Satin Doll? Cigarette holder, she wigs me over my shoulder. Who sung it? That's getting that satin doll. That satin doll. Princess Lilian was, married quite later on, plus she had been married before, so she couldn't really have the white wedding dress and the big veil and everything. The wedding dress was actually a gift from our mother to Princess Lilian, and the preparation of everything going off would have been quite huge, because she also had lots of other clothes, like her going away. What do you call it? The trousseau. The trousseau. Yeah, so she, somewhere I've seen the list of everything that was made for her wedding and afterwards, but the dress was a gift. And the preparation would have been huge. We would have lots and lots of tissue paper that would have been all rolled up to make an arm that would go into each side of the dress, and then all rolled up through here, and it couldn't be squashed flat. It would be in a big box, so not only the wedding dress, but all the other clothes that were going with it would have been all packed up, so it would have made quite a few square metres. This is the year that Princess Lilian and Prince Bertil were married. So there's not much written on that day, apart from Alan to Leicester Square, Mrs Mills, 12 o'clock, royal marriage. Check. Why was the wedding dress a gift? I think it was a gesture, just, after all those years of working together, of friendship, sometimes love, sometimes hate. I think it had to be a gift, really, didn't it? Me too. Had to be a gift. Yeah. Väl tillbaka på Kungliga slottet i Stockholm träffar vi Margareta Nisser Dahlman. Hon är chef för Kungliga husgerådskammaren, och vi får följa med henne in i en del av slottet där det tidigare bott en rad kungligheter. Senast var det Gustav VI Adolf som bodde här fram till sin död 1973. Men nu används den här delen av slottet som textilkonserveringsateljé. Och det var här som man noga gick igenom de kungliga brudklänningarna inför utställningen.
Något som har varit speciellt med den här utställningen är ju också att vi har haft ett sådant engagemang från den kungliga familjen. Oftast ställer vi ut ur från 16, 17 och 1800-talet och då kan vi ju hålla på själva utan att någon egentligen lägger sig i särskilt. Men här är det ju faktiskt levande personers egna brudklänningar som dessutom är så intimt förknippade med en stor dag. Så att det har ju varit ett fantastiskt engagemang och intresse från den kungliga familjen och som också har bidragit med saker som inte vi tänkte på att vi skulle ha med i utställningen. Så att utställningskommissarierna har verkligen fått input från den kungliga familjen och ägarna till klänningarna, vilket har varit jätteroligt och ovanligt. Finns det något exempel på det? Ja, bland annat accessoarerna som vi egentligen från början inte hade tänkt ta med, för vi tyckte kanske att det var lite för personligt och knappt vågade fråga om det. Så att skor och väskor, det bidrog de själva med och kom idén till att det skulle vara med. Och det lyfte ju hela anrättningen. Sen var det någon liten myrtenkvist, en torkad myrtenkvist från kronprinsessans håruppsättning som hon fick i gåva av sin mamma och den kom också drottningen med. Så att de bidrog spontant med föremål, vilket var jätteroligt. Det här är myrte som jag gav kronprinsessan det när hon gifte sig. Och det har sin egen historia. Det är alltså kronprinsessa Margareta, alltså farmor till det, som har skänkt till drottning Ingrid en myrteplanta. Och den har gått i arv. Så när vi gifte oss så fick vi också. Så det finns på Ulriksdal, växthuset. Och så gjorde vi en liten myrtekrans till Victoria som hon hade här uppe. Och vi alla har ju burit varsin myrte i håret. Och det har hon sparat, så det är väldigt fint. För mig är den lilla myrtenkvisten en illustration av hur ett bröllop knyter samman historia, familjer och framtiden. Ett kungligt bröllop är naturligtvis speciellt eftersom det är en angelägenhet för så många fler än brudparet och deras närmaste. Men i grunden skiljer det sig inte från andra vigslar. I centrum för varje bröllop står kärleken. Löftet att stå vid varandras sida i glädje och i sorg. Kära Victoria och Sofia. Klädningarna här inne påminner mig inte bara om era och Madeleines bröllop, utan också om att jag har haft den stora lyckan att få 3 barn som varit kloka nog att följa sina hjärtan, precis som jag själv gjorde. Och härmed förklarar jag utställning invigd. Tack så mycket. Det är givetvis en utställning som ligger väldigt nära. Och det kanske inte händer så ofta att en utställning verkligen känns så påtagligt stark så. Och det var väldigt roligt att få se sin klänning på det sättet och se de andra klänningarna också. Så det blev väldigt fint. Det var hela familjen knöts ihop. Men det är klart att det kommer med väldigt många starka känslor för min del. I'm standing by an angel. Tears well up inside.
place of belonging. Gratitude and pride. I'm blinded by your presence in this moment that we're in. If God was to describe you, where would he begin? Your colors blend together and you become the light. If only you could see the way you shine. Darling, when you tell the world you're mine. You're the future I believe Det är designern Per Engsheden som får uppdraget att skapa kronprinsessans brudklänning. När man gör så här typ av klänning så tänker man dels på hur man ska komma i den, och då så känns det att det är viktigt att man kan kliva i klänningen så att man kan ha makeup och man kan ha diadem eller hår och allting och ändå komma i eller ur den. Det är därför också som det är då en dragkedja i ryggen, och då gömmer man den här lilla droppen som finns här i ryggen, kan man stoppa in den här under, så blir det som en liten ficka kan man säga. Klänningen är gjord i dubbelsidig duchesse, och det är då i sidan. Det här till dubbelsidigt betyder att det är egentligen två duchesser kan man säga som är ihop, så att det är ett väldigt kraftigt sidentyg. När den är sydd så har jag sytt den med tanke på att det här är ett historiskt plagg, varför det då allting är sytt för hand och på riktigt. Alltså det finns ingenting som inuti den här klänningen som är klistrat, utan det är någonting som ska förstärkas. Det är sytt med små stygn eller uppbyggt då med andra lite hårda material. Det kan vara organza och andra typer av vävar. Det är ju en hel del handsömnad på den här, och kan se om vi kan se det här. Dels har vi då hur jag sytt ihop här, det är för hand allt det här. Och även de här då som är för hand, och det är här då för näbbarna att kunna hålla släpet bra. Här hur fodret är ihopsytt, också om ni ser då, så är det 3 millimeter stygn här handsytt, och under det så är det fäst hela den här sömsmålen så att den inte ska glida. Så att det är en hel del timmar. Sen också den här då ytterkanten är då vadderad med en slags vadd som gör att det här släpet håller ut sig. För att det är också viktigt att det här inte rullar sig lågt åt sidan när man går upp för altargången. Och det är också viktigt att det håller ut sig så att slöjan kan ligga fint på släpet. Så man kan säga att det här lösa släpet kan man sedan knäppa loss som man kommer åt genom att knäppa upp det här skärpet här bak. Och då så går det egentligen som en kanal runt om, så sitter det här fast i midjan, fast under det här breda skärpet. Och det är ju därför att det får ju absolut inte ramla av när man går. Och det får inte heller bli dragningar i det här släpet som liksom drar i klänningen, så att det måste verkligen sitta ordentligt. Släpet är ju då anpassat till slöjan, och i och med att slöjan då är historisk så kände vi att det var viktigt att slöjan inte hamnade på kronprinsessans klänning utanför, utan att så att säga, släpet fick bli som ett skydd så att inte den skulle så att säga slita sönder den här jättefina spetsen. Arbetet med kronprinsessans brudklänning sker i största hemlighet. Inte ens Per Engsedens allra närmaste familj får veta att det är han som syr kronprinsessans klänning. Och det gäller att hålla nerverna i schack, för absolut ingenting får gå fel. Det är trots allt en blivande svensk drottning som ska gifta sig. Ett bröllop som kommer ses av miljoner människor och som har sin givna plats i historieböckerna.
Inte undra på att Per Engseden under den här tiden är mycket noga med att ingen får komma in i ateljén med kaffe eller något annat som riskerar att fläcka ner det pärlvita sidentyget. Nej, man får inte äta heller saker som har mycket färgpigment i närheten heller. Alltså man får helst inte så att ha någonting med mycket färgpigment i sig, alltså som mörk choklad eller röda bär. Det var väl någonting som jag inte precis åt så mycket av den här tiden. Man får också tänka på att tvätta händerna väldigt ofta. Det blir bara en oxidering av den syring man har på sig. Syring är då en herrvariant av fingerborg. Men det är då metall för att skydda att man inte sticker hål på fingrarna hur mycket som helst. Likadant nålarna, att man ser till att de är rena. Det får inte finnas minsta så att säga ärg på dem eller någonting för att det lämnar då märken. Sen så innan man skär till det här tyget så går man över det minutiöst för att titta att det inte finns några vävfel eller något som helst felaktigheter i tyget. Men vad händer då på ett kungligt bröllop om olyckan trots allt är framme? Vi frågar hovets textilkonservator Bo Bromman vad man gör om till exempel ett vinglas välter. Ja, vad händer då? Jag är ute ur spel i det skedet så att jag tror faktiskt att bruden själv skulle reagera. Det finns ju salt på bordet. Lite salt på, om det nu var rödvin. Och servett och det här. Men sen finns det ju också personal som står tätt bakom de kungliga vid såna här tillfällen och som kan assistera med det mesta. Så att jag tror att den personalen skulle göra en insats lite försiktigt. Kanske smyga bak i köksregionen och hämta något lämpligt. Och lite diskret hjälpa till. Sen däremot efter bröllopet då när jag får chans eller mina kollegor får chans att komma in till. Då får vi ju ta oss an fläcken som har blivit lite mer grundligt. Hur gör man då? Det beror ju helt och hållet på vad det är för fläck. Rödvin, det är ju inte det roligaste på en sån här vit klänning. Men ju fortare man tar sig an fläcken, dess bättre. Ju längre den får sitta, ju svårare är det att få bort den. Och sen är det ju så att vissa fläckar får man helt enkelt acceptera att de går inte att bli av med. Och då får man väl mentalt ställa om sig till att säga sig själv att ja, men det här visar bara att den här klänningen har använts och det här är ett minne från det tillfället. Så då kan ju fläcken bli något positivt istället för en bara fläck. Var det några sådana fläckar på klänningarna? Nej, och det är väl det som förvånar mig. Det enda, om man säger smuts eller fläckar som är, det är helt ofrånkomligt på släpen ju, som har släpat i backen långa sträckor och längs kjolfållarna längst ner. Där har varit lite solkat. Men inga fläckar för övrigt. Otroligt, tycker jag. Kronprinsessan Victoria väljer precis som sin farmor, sin mamma och 3 av sina fastrar att bära drottning Sofias brudslöja av brysselspets. Men när det gäller själva brudklänningen blir det svårare. Kronprinsessan har från början ingen klar bild av hur hon vill att klänningen ska se ut. Många utgår ifrån en skiss. Jag är inte riktigt så, och så blev inte brudklänningen heller till, utan det blev en process. Så det verktes fram, och för mig så kändes det rätt, för att det var nog också ett sätt att förbereda mig själv på den stora dagen och vad det skulle innebära. Så det började på ett helt annat, det såg helt annorlunda ut från början, så växte det fram, och för mig var det väldigt viktigt att det skulle kännas som mig, och det skulle vara tryggt och lite få stöd av klänningen i det stora ögonblicket som det för mig var.
kära vänner. Jag vill börja med att tacka svenska folket för att ni har gett mig min prins. Tre år efter kronprinsessans bröllop är det dags för lilla syster att gifta sig med affärsmannen Christopher O'Neill. Och på alla hjärtans dag träffar vi prinsessa Madeleine i London för att få reda på hur det var att ta fram brudklänningen i samarbete med den legendariska italienska designern Valentino Garavani. Det är väldigt spännande. Jag har ju känt Valentino innan, så när han frågade om han kunde göra en brudklänning till mig så kändes det väldigt roligt och naturligt i och med att vi också var vänner. Och det var inte riktigt, han gav mig några olika skisser och det var rätt sådär, den där ska jag ha, rätt direkt. Och så vi träffades kanske bara 2 gånger med att ta fram klänningen. Och varje gång var ju väldigt roligt. Han hade alla de här små mopshundarna med sig. De satt på klänningen överallt. De här stackars italienskorna liksom drog sig i håret för de här hundarna sprang på klänningen. Men det var en väldigt rolig process att ta fram klänningen. Och ja, den blev bra tyckte jag. Den blev väldigt fin. Brudklänningen som Valentino skapar består av en överdel i vit spets och en vid kjol i plisserad sidenorganza där man varsamt för hand applicerat en elfenbensfärgad chantilly-spets. En mycket exklusiv knypplad spets med konturtrådar på silkestyll. Släpet är 4 meter långt och slöjan i sidenorganza är full av små apelsinblommor. Också de i chantilly-spets. Men Valentinos klänning bär på en hemlighet. En hemlighet som prinsessa Madeleine nu för första gången berättar om. Han har sin ateljé i Paris så att den syddes upp där. Så jag fick åka dit 2 gånger. Och sen kom de över. Det är rätt roligt för att jag kommer så väl ihåg, jag tror för de flesta brudar känner igen sig att dagarna innan så händer det ju något. Man är lite nervös och det är liksom, man rasar lite i vikt, man vet inte varför. Och jag kommer så väl ihåg, jag skulle sätta på mig den här klänningen. Och jag hör hur klockorna börjar ringa. Jag står i klänningen och den är alldeles för stor. Alltså den är så stor, den är jättestor så att jag känner mig lite som Askungen för han hade de här italienskorna med sig som sydde klänningen och de var liksom 1,40 långa och de sprang runt som små möss och liksom sydde ihop hela den här klänningen och pappa stod liksom vid tröskeln bredvid och var liksom lite sådär tålmodig men den blev okej i sista sekund. Men det var lite nervöst när klockorna ringde och de sydde fortfarande på klänningen. Brudklänningen från Valentino blir alltså klar i sista stund och klänningen och de där dramatiska minuterna innan prinsessa Madeleines bröllop är nu en del av kungafamiljen och Sveriges historia. Och 2 år senare, den 13 juni 2015, så är det dags för lillebror, prins Carl Philip, att gifta sig. Och ännu en kunglig brudklänning sys upp. Den här gången
till en ung kvinna från Älvdalen. Jag hade väl egentligen tänkt mig mitt bröllop mycket enklare. Men skulle man gifta sig med en prins så blev det ju annorlunda. Hur började allting med brudklänningen? Jag har inte riktigt haft någon vision om hur min brudklänning skulle se ut, utan jag började väl med att googla runt helt enkelt och fastnade för en jättetidigt som jag tyckte var väldigt vacker. Jag tyckte den passade mig och sammanhanget. Så jag sparade ner den lite som inspiration. Och sen så valde jag ju Ida Sjöstedt att göra klänningen. Och jag tyckte det gick väldigt mycket hand i hand med hennes stil också. Och jag kollade vidare och jag gjorde provningar och allting. Men det blev den första nästan som jag hade hittat. Och kom med den till Ida. Och hon gjorde sin version av den klänningen. Och jag är mer än nöjd. Hallå, hej! Välkomna! Hej! Här har vi showroomet där vi brukar träffa kunder, även ha provningar av klänningar och sådär. De provningar vi hade hos oss tog vi efter arbetstid och sådär. Eftersom det var viktigt att ingen annan på jobbet heller visste vad vi höll på med. Jag tror att vi sa att det var en väldigt viktig kund som heter Camilla som skulle ha klänningen. Nu ska vi se om jag hittar något här. Här är faktiskt den här spetsen som vi hade i klänningen. Ska vi se, nu är det vitt på vitt så det är kanske lite svårt att se. Men där så klippte vi ut då små blommor och broderade fast allting för hand. Sen har jag även här ett annat. Vi gjorde ju faktiskt 2 klänningar till prinsessan. Det var en kvällsklänning också som faktiskt visades väl egentligen då offentligt första gången på den här utställningen. Och det är den här guipyren. Och där vill vi ha en annan typ av spets och även en annan modell då som skulle kännas lite mera att man kunde fästa i den helt enkelt. Så att den hade inte lika långt släp, den var lite asymmetrisk så. Där tänkte jag väl lite grekisk gudinna nästan. Och det är schweizisk guipyrspets som vi har där. Och den första spetsen som var i själva bröllopsklänningen, vad var det? Det är en bomullsspets som är... Och där är väl också, bomull låter ju som ett enkelt material, men jag skulle säga att det är en av de exklusivaste spetsarna man kan hitta faktiskt. Annars är spets väldigt ofta i syntetmaterial och sådär, men det här är en bomull som också är väldigt, väldigt skön mot kroppen. Vad var det som gjorde att ni valde just de här 2 spetsarna? Det var väl att vi ville ha en spets som var ganska så täckande och även den här där vi lätt också kunde jobba med att, applicera och täcka upp den. Så att som till exempel i armarna och livet så har vi täckt upp med extra spetsapplikationer just för att få den mer täckande. Så att det är viktigt att det inte blir alldeles för transparent och sådär. Det var väl ett önskemål. Och sen så var jag främst att jag ville hitta en riktigt vacker blomma, ett riktigt vackert mönster. Och det var väl det vi letade mest över för att hitta någonting som man verkligen älskade. Och vad var det du hittade den här någonstans? Det här var från en spansk leverantör som hittade den. Men sen visade det sig att den är faktiskt tillverkad i Frankrike. Så att det är en fransk spets. Och de är väl just kända för att göra de finaste spetsarna. När jag fick uppdraget så det började med att Camilla Åstrand, som då var Sofias dåvarande stylist, ringde upp mig hit på kontoret och frågade om jag var intresserad av att designa brudklänningen. Och det var ju självklart. Det var en liten dröm som gick i uppfyllelse faktiskt. Och jag kände väl direkt att det var så stort. Så att känslan var väl just framförallt att man blev glad, men också den här stora nervositeten för att man kände att det var ett så tungt uppdrag och det är någonting som händer en gång i livet. Att få vara med om något sånt historiskt. Så att det var mycket känslor på samma gång. Så det var så det började. Och så planerade vi in ett första möte. Och då, om jag minns rätt, så jag för mig att hon sa att om det inte hade varit just ett kungligt bröllop så hade hon gärna haft något lite bohemiskt och kanske till och med kunna tänka sig att ha ett bröllop eller barfotabröllop på en strand. Och det tog jag väl lite med mig då i tankarna när jag skulle börja designa. Och det här var alltså i januari tror jag. Så att vi hade väl ungefär ett halvår på oss från första mötet till att klänningen skulle vara färdig.
här är faktiskt en av de första skisserna som har blivit kvar här. Väldigt enkelt så, men just då med spetsplaceringen. Och sen så var det också väldigt viktigt, här fick jag inte riktigt plats på pappret, men att spetskanten skulle ju följa, om ni ser på andra bilden, följa släpet så att den blev som en kant och gick ihop med alla spetsapplikationerna som var på själva klänningen. Så att det var inte en tanke med det. Man gör ju alltid en toile innan man syr upp det rätta tyget, och de flesta brukar ofta jobba i lakansväv, det är väl det vanliga, men vi har väl lite som vana här att försöka jobba i återvunna material som vi har här på jobbet, men som också liknar i kvalitet och i fall så mycket som möjligt. Och vad jag minns där så var det också så att vi klippte även ut i spets och broderade på, alltså i en billigare spets och inte så detaljerat, men just för att prinsessan skulle få en så tydlig bild som möjligt också när hon provade den. För att ibland som kund när man första gången provar en toal så kan man ju bli lite så oj, är det så här? Att det kan vara svårt att visualisera, så att det kändes som att det var ganska viktigt att göra det också så tydligt som möjligt från början också, så att alla skulle känna sig lugna och trygga liksom, i hur arbetet fortskred. Där har vi den. Så som ni ser, det ser nästan ut som en... Och som sagt, här har vi släpet, så att vi fick sätta upp den på bordet och sen så lägga ut den. Ida Sjöstedt skapar en klänning som ser enkel ut i sin design, men hon använder sig av exklusiva material som är utmanande att arbeta i. Grunden blir en sidenkräpp som har ett mjukt fall, och sen lägger hon på ett lager organza för att få till en transparens och ett liv i klänningen. Ida Sjöstedt vill att klänningen ska kännas tunn och mjuk och nästan se gjuten ut på prinsessan. Hon döljer alla sömmar med spetsbroderier, och det är ett hantverk som tar nästan 6 månader att färdigställa. Men dagen innan bröllopet är brudklänningen färdig. Minns prinsessan känslan när hon tog på sig klänningen för första gången? Ja, det minns jag. Jag var så otroligt tacksam för att Ida hade gjort en sån fantastisk kreation av min vision och dröm inför dagen. Så att det var nog mest det jag kände tacksamhet. Och jag gillade att den var romantisk men ändå klädd och som jag säger att det finns en touch av bohemiskt, eller något att säga, att skärningen gick ganska högt upp. Något som jag personligen gillar väldigt mycket. Var det svårt att hålla allt med klänningen hemligt? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker att det gick jättebra hela vägen. Det var en provning veckan innan bröllopet som skulle göras när de skulle prova med för att se att den gick på frisyren och tiaran. Och då åkte Matilda iväg till slottet och hade då klänningen i en sopsäck och någon sån här påse, stor säck från något sån här byggvaruhus. Och smet förbi. Jag vet att det stod massa fotografer där utanför, men det var ingen som lade märke till någonting. Så att det smugglades både in och ut där väldigt smidigt på en timme. Vad gjorde du under vigseln? Jag satt med familjen hemma i tv-soffan och bet på naglarna, höll jag på att säga. Och sen så fort de kom in där och man såg att allting satt som det skulle och så kom jag ihåg att jag blev väldigt lugn och väldigt lycklig. Mitt största minne ifrån innan vigseln var väl att vi var klara i ganska god tid och fick stå och vänta utanför i valvet ett bra tag. Och då fick jag tid tillsammans med min pappa. Som gjorde jättestor skillnad i helheten. För att det gjorde att jag kände mig väldigt, väldigt lugn och trygg. Och inte alls så nervös som jag trodde att jag skulle känna mig vid det tillfället. Utan det var en tid som jag uppskattade oerhört mycket. Och det var ju en slump att det blev så att vi fick stå och vänta lite. Av olika anledningar. Jag minns inte vad anledningen var att det drog ut på tiden. Men det är ett minne som jag gillar väldigt mycket. Hur var det sen att
att gå in när dörren öppnades? Ja, det var fantastiskt. Först och främst att ha alla mina söta brudnäbbar framför som öppnade upp och gick där. Vi hade tränat många gånger. Och de gjorde det galant allihopa. Och sen att komma in och möta det här havet av människor som man har träffat under hela resan av sitt liv egentligen. Och som jag brukar säga att man har plockat russinen i kakan. Att alla de som har betytt någonting extra fanns där. Tillsammans med då min nya familj och hela den sidan. Det var en helt otrolig känsla. Och musiken var ju väldigt speciell. Det var av gruppen Enjan. Väldigt, ska man säga, emotionell och nästan lite pampig låt. Som betydde väldigt mycket. Så att med den musiken så kändes det väldigt, väldigt mäktigt. Och såklart när jag såg Carl Philip där framme. Vad betydde klänningen för prinsessan? Ja, det är ju en symbol för den dagen då Carl Philip blev min med hela svenska folket. Nej, men det är ju en symbol av vår kärlek och att vi hade kommit hela vägen dit, trots allt. Hade aldrig vågat drömma om en kärlek som den här. Någon som älskar mig precis för den jag är.